kommer. Welcome to St. Mervik. Vad bra att du var där. Bully bully, överste Heinz. Hur har du det där borta? Tack, bra. Mycket bra. Hur går utredningen? Tack, bra. Vet du? Han dog med helium, han galaxkillen som var här när vi var här och träffades. Han dog med helium. Med helium? Det är farligt, Kenny. Vet du? Med helium, det är skitfarligt. Men det är många som har dött, Kenny. Ingen kommer att kladdra dig om du vill dra dig ur. Ja, just det. Vet du vad jag hittat då? Kolla! Det är en slags kraftfullt bränsle eller någonting. Men Kenny, försiktig. Det är choklad-Zingo. Var hittade du den? Han hade det i handen, han som blev till slime, han. De har haft en fabrik som har gjort sådana här choklad-Zingo här. Ja, fabriken, ja. Ja, jag var inne på det spåret också. Var du? Ja, men ärligt talat så gick jag in i väggen. Var låg fabriken någonstans då? Nej, jag vet inte riktigt. Jag har en ritning över fabriken inne på mitt kontor i en låda. Har du? Jo, förresten, du har försökt söka efter Dr. Deo här på Memormatica, men den säger ingen access och så. Vad konstigt. Har du gjort rätt då? Paradigmsökning på alla diskar, va? Enter, sök, shift, option och escape. Hörru, jag går på ritningen istället. Försiktigt, det är farligt. Hör? Det är farligt. Var låg den ritningen? På någon låda eller vad var det du sa? Nej, i en låda! Just det, så. På en låda. De är så smutsiga. Alla kvinnor är så smutsiga. Vem ska bli min drottning? På en låda. I en låda? Tjenare. Kan de säga på en gång. Choklad-Zingo-rör. Hur kommer jag till fabriken då? Heinz, hur kommer jag dit? Jag vill ju åka till fabriken. Den här kartan är hemskt bra att ha om man redan är där, men nu är jag här. Gulle! Det är ju värdelös. Ja. Nej. Islo. Kenny! Det sprutar chokladläsk ur kranarna i skolan! Gör det? Vad bra! Då så! Gå till skolan! Hur rakt fram såsen är så ditåt hör. Kartan upp och ner. Vänta alls. Jo, vi ska ju ditåt. Det beror på hur man håller kartan. Ta den själv då om du är så duktig. Men kolla, här ser du rören går ju ditåt. Hade jag fått bestämma hade vi gått ditåt i alla fall. Men du kan ju hålla kartan nu. Läs kartan, var ska du någonstans? Läs då. Ska du någonstans? Här är rören till exempel. Ja, vi ska till höger här framme. Höger? Var är höger någonstans? Ja, men det är ju hit. Varför kan inte höger vara dit till exempel? Nej, men det är hit. Vad fan håller du på med? Men spelar ju som du sa ju. Det gör du inte, du spelar ju A. Det är bara jag som får spela A. Du får spela G. Men Juru spelar alltid med A. Men Juru spelar. Hur fan ska du kunna lyckas när du är så jävla dålig? Och du, en annan sak. När vi har spelningar, då är det jag som är frontfigur. Kom ihåg det! Den där kassongpajasen, han är här! Hämnd! Nu tar vi honom! Nej, men där är ni. Välkomna. Aktivera fällan, din fjärn. Ska jag genast göra? Alla de här barnen... De också. Jag hatar barn. Hata! Fällan! Fällan! Nu! Nu! Pappa,
står på den här skylten då? Gammalt rör används ej. Vad står på den där skylten då? Nytt rör används ofta. Då så är ju saken klar. Den här vägen ska vi. Nytt rör används ofta. Det är självklart. Den här vägen ska vi gå. Men vänta, Kenny! Det är fel väg. På kartan står att vi ska följa gamla röret. Det är fel rör vi följer! Det är inte alls det! Det är det visst det! Det är inte alls det! Det är det visst det! Hur många gånger har ni följt sådana här rör förut då? Nej, just det. Men... Vet. Sen då? Kanske fortsätter här ute eller någonting, vad vet jag. Så slut. Vad är det för trist ställe? Ja, det är skolbiblioteket. Trist, ja. Jag ska gå först. Men varför skulle vi gå dit då? Det är ändå fel väg. Det är rätt väg. Bra! Välkomna. Wow. Kolla en korv! Sorry. Nej! Kom igen nu, Brooklyn! Kom igen då, hjälp till för fan! Whoops! Kom igen, Burke, ta i lite! Vi kommer att dö, och det är ditt fel! Det är bara en massa rör här ju. Kan du hjälpa till då? Håll ni på och skriker för? Det är tyst. Yarovsky. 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 Yarovsky.